Sådär. Vilket tal är störst? 3 femtedelar eller 5 åttondelar? Och här försöker jag hitta en gemensam nämnare. Jag behöver inte hitta den minsta gemensamma nämnaren, men det är ju klokt att inte låta nämnare bli allt för stora. Nämnare som är gemensam här, om jag multiplicerar femman med 8. Om jag multiplicerar den med 8 så får jag 40. Och om jag multiplicerar den med 5 så får jag 40. Så minsta gemensam nämnare, den är 40. Så då multiplicerar jag med 8 i täljare och nämnare här. Och jag förlänger genom att multiplicera med 5 i täljare och nämnare där. Så den här 3 femtedelar då, vi kan skriva 3 femtedelar här. 3 femtedelar, det är då lika med 8 gånger 3, 24 fyrtiondelar. Och 5 åttondelar, här förlängde jag med 5 i täljare och nämnare. Så får jag 40 där nere och så sen 5 gånger 5, det är 25. Och 25 fyrtiondelar, det är mer än att ta 24 fyrtiondelar. Alltså måste 5 åttondelar vara större än 3 femtedelar. Så svar 5 åttondelar är större än 3 femtedelar.